Att föräta och försova sig, förläsa och förspringa sig, överhuvudtaget förta sig, hör med till livets vishet och människans rätt. Ellen Key föddes 11 december 1849 på Sundsholm i Småland. Hon föddes som första barnet av 6. Hennes föräldrar var Emil Key och Sofie Posse. De levde i en väldig närhet, intellektuell närhet med varandra, var ständigt med varandra. Så till den milda grad då att barnen tyvärr negligerades och de träffade i stort sett barnet i måltiderna på kvällarna. Och det var väldigt bestämda regler hur det skulle gå till. De fick inte komma för sent. De fick inte yttra sig först de hade blivit tilltalade och bestraffades hårt om de hade slarvat med kläder eller vad som än hände. Sen bodde Ellen Key fram tills dess att hon var 20 år på Sundsholm och undervisades i hemmet av guvernanter och av sina föräldrar. De gjorde ingen skillnad mellan pojkar och flickor utan hon fick precis samma utbildning som sina bröder. Så hon såg själv på sin egen utbildning som väldigt bra. Hon förordar ju den, alltså den typen av utbildning i barnets århundrade. Hon tycker att man ska helt utgå ifrån individen och individens behov och individens, alltså de olika barnen helt enkelt och skräddarsy i viss mån utbildningen utifrån barnet. Sen följde hon med sin far som sekreterare till Stockholm när pappan blev ledare för Lantmannapartiet. Så att hon blev väldigt tidigt insatt i det politiska livet, alltså väldigt ovanligt för en ung kvinna på den tiden. Hon började också skriva sin fars tal som han höll i riksdagen och så småningom började hon skriva egna texter som hon kunde publicera under eget namn och inte då som Emil Key så att säga. Sen började hon på Anna Whitlocks skola 1880 och där var ju hon i 20 år drygt. Ellen Keys pedagogik rent konkret, det är ju att man utgår ifrån en temaundervisning. Du läser historia under flera veckor. Du läser matematik under flera veckor. Att du lär dig själv, det är självverksamhet, det propagerar hon ju förständigt. Barnet ska inte få allting serverat från någon som tidigare har tolkat vad som ska serveras eller ej, utan barnet ska ju själv forska och söka sina svar. Och sen skriva, göra sitt eget undervisningsmaterial till stor del. Hon var starkt emot att man överhuvudtaget hade grammatikundervisning. Du skulle lära dig språk, men du skulle inte behöva traggla grammatik överhuvudtaget. Precis på samma sätt som att analysera sönder dikter, analysera sönder böcker, förstörde det du läste. Du fick inte den här helhetsupplevelsen av en bok eller en dikt om du skulle analysera sönder. Ellen Key tryckte tydligt på att barnet skulle vara i centrum, att man skulle utgå ifrån barnets personlighet, behov, intressen. Eftersom hon just först ville ha hemundervisning i, alltså undervisning i hemmet när barnen var små och sen när de var mogna för det, som inte var en fast gräns utan det var utifrån barnets egen mognad, så skulle de alltså ingå i små klasser på 12 barn. Hon försökte leva som hon lärde, som lärare, och hon försökte påverka folk att inse barnets betydelse. Alltså vad gällde hennes pedagogiska visioner i början när barnets århundrade kom ut så tystades det ju ner så att säga, i Sverige. Men det fick en oändlig betydelse utomlands och i Tyskland. Och där har ju skolor uppkallats efter henne. Alltså hennes pedagogiska ideal har påverkat vad man säger internationell pedagogik i hög grad. Hon har överhuvudtaget ett väldigt modernt sätt att tänka kring barn. Thank you.